Hoppas jag överlever det här. Jag ska stänga av 3D. Jag vill ha typ en switch. Har du fler brillor här på Mohan? Men jag hoppar över det här. Du är dålig. Du vet att jag inte har påverkat. Nekrofer. Ja, ett nekrofer måste det vara. You massive crosshairs are aligned. Don't cross the streams. Da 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 da. Screamer. Hey, Mary. Det var en stenbit då. Det är helt, det är helt. Panikknappen.